Under onsdagen så presenterar jag regeringens EU-deklaration i riksdagen. Det här är en slags redogörelse för hur regeringen bedriver sitt arbete i EU. Och regeringen har tre stycken övergripande prioriteringar. För det första, att bryta segregationen och bekämpa brottsligheten. Och genom EU så har Sverige möjlighet att med ännu större kraft bekämpa gängen och säkra våra gränser. Det andra är att öka takten i klimatomställningen. Där ska EU visa vägen med en ambitiös klimatpolitik. Och målet är att minska utsläppen med 55% minst till 2030. Och det måste nu genomföras. Och slutligen, att ta tillbaka kontrollen över välfärden. Och pandemin är det största hotet mot vår välfärd på lång tid. EU-samarbetet har gjort att det snabbt har kunnat utvecklas vacciner, säkra och effektiva vacciner. Det har räddat många liv. Regeringens tre prioriteringar ligger fast också i EU-arbetet.